Bra sållan. Wow. Med en bebis som växer läskigt fort och ett Sverige som bara blir kallare och kallare, gör vi oss redo att köra söderut mot värmen. Därför mjölkar vi det sista som svensk sommar har att erbjuda. Säg hej då till vänner vi lämnar kvar och förbereder oss för surf. Är det skönt eller är det kallt? Det är 23 grader ute. Men jag har parkerat skitfint här. Det har du. Jag blev väldigt stolt över dig. Det är ljudet med. Ja. Okej, lite handling då. Yes. Vart tog Lorre vägen? Där borta. Sverige-turné fortsätter. Vi befinner oss just nu i Ludvika. Vi har svängt av norr och börjat köra lite söder. Vi befinner oss nu hos Chris och Lisa. Chris har vuxit upp här. Och det är så otroligt sad. Vi har ju spenderat vintrarna med dem nu. Två vintrar i rad på öarna. Och planen egentligen var att vi skulle packa upp hela familjen i ett plan till Costa Rica med dem ju. Och surfa i Costa Rica och sådär hela vintern. Men det är lite krångligare med vaccinationer och sånt när det är utanför EU. Det är något vaccin de ska få som de kan få först typ 8 månader om jag har fattat det rätt. Så vi har bestämt oss att den här vintern ska vi hålla oss i Europa. Vilket betyder att vi inte ska spendera vintern med Lisa och Chris. Så de här dagarna nu ska vi bara otroligt mysa och hänga ihop med dem. Ja. Och bara njuta av varandras sällskap. Och jag har lite ångest, klump i magen redan av att vi kommer skiljas faktiskt över vintern. Ska jag spela någonting bara lite längre? Ja, lite första till soptunnan är bäst. Yes. Dogsen är med. Puck hänger inte med. Hur känns det? Jo, men det känns som att jag skulle kunna hålla på hur länge som helst. Jag har kondition som en jävla maraton. Varenda gång vi springer tänkte jag säga, men de två gångerna jag har sprungit nu så hoppar alltid uppe i badet emellanåt. Det är jävla mysigt. Här har vi Knut Martinsson, håller på att pejsa inför Boston Marathon. Vad är det för hastighet? Säkert 30. 30 km timmen. Gissa på 30-90. Vad siktar du på för tid på maran? 53. 53 minuter? Ja. Otroligt. Filmar jag nu? Åt vilket håll? Åt vilket håll?
Fy fan vad skönt. Andra springen per år, typ. Känns det redan bättre från första till andra gången? Jag känner som några till nu. Ja. Pappa springer på det. Okej, är alla redo? Ja. Ett, två, go! Åh, Myra! Åh, oh, vad skönt! Alltså vilket mysigt avslut på sommaren. Få hänga med Lisa, Chris, Julia, Jonas, nyfunna vänner. Nere vid vattnet. Grilla burgers. Lisa, du måste pejsa de här. Lisa! Jag har redan gett betyg. Mm. De var inte starka, eller hur? Nej. De heter Flaming Hot. Cheddar. Mm, jättegod. Eller nu? Nej. Nu. Jo, nej. Jo, vi slutar. Bara att du läste Flaming Hot. Nej, men lite hetta, men perfekt. 3 av 5, sa jag. Perfekt till, jag har betyg. Ja. Ja, men 3. Trea. Mm. Oj. Alltid något på fingrarna. Fan. Du har alltid klippt på fingrar. Alltså det finns ett klipp när han matar jordekorrar. Och han har liksom mer mat på fingrarna än i munnen. Det här är så jävla orättvist. Just another sunny day. Tal om Europa och så vidare. Det är några grejer vi behöver. Jag har gjort en lång jävla lista på grejer vi måste fixa innan vi drar. Hundarna har fått rabiesvaccination. Det fick de igår. Och det är 21 dagar nu, för Uffe gick ut i somras. Det är 21 dagar kvar innan vi kan åka. Men det hinner vi, för det är i början av september. Vi har tänkt åka ändå. Vi ska göra ett pass till Sollan. Vi har bokat in tid hos polisen. Och tänk ett litet pass med en liten bild på henne. Fy fan, vad gulligt. Det jag ska fixa, vi ska besiktiga båda våra bilar. Vi ska på en till BVC med Sollan. Vi har en lång lista vi ska beta av. Ja, det är en grillraket, ett grillspjut här på. Jag tycker det är finast så. Färdigmarinerad va? Ja, det är det bästa. Man behöver inte ens göra någonting. Det är bara lägga på den, elda lite grann, pum, klar. Yeah! Pum! Tjena! Har du fiskekort? Ja. Är någon som har tappat ett parasoll här? Ska jag försöka hoppa i passet också eller? Har du fått ett parasoll förut? Första gången faktiskt. Jävligt fint. Grattis till Martin. Nej, men vad? Första parasollet. Den har vi i 10 år sedan. Är det sant? Vilken himmel älskling. Vad sa du? Vilken himmel. Ja, den är helt otrolig.
Vilken kväll! Wow! Ha? Solan har verkligen kommit in i rutiner på ett helt nytt sätt nu. Varje kväll, nästan på klockslaget, 9:00, så somnar hon. Och då sover hon, alltså för natten. Hon brukar vakna runt 11-12 och då ammar vi. Byter blöja, tar på oss pyjamas och sådär. Och sen så somnar hon om. Och sen sover hon alltid till typ 5. Och sen typ 10. Så nätterna är helt otroliga med henne. Och nu börjar det verkligen bli ett tydligt mönster varje natt hur hon sover. Så nu är 9:00. Vi har satt på ett litet myggskydd för att det är ganska mycket mygg ute. Och hon var... Oj! Vaknade hon? Nej, hon drömde. Hon sover. Hon drömde, älskling. Vilket sjukt. Vilken dröm. Fucka, wow. Oj, vad mysigt. Oj. Är det skönt eller är det kallt? Jag får panik. Morsan har varit igång och shoppat lite, hörni. Den här videon är i betalt reklamsamarbete med Youngcurl. Jag har rabattkoder att dela med mig av. Den ena är Ribeke10. Gäller på allt inklusive rea, men går inte att kombinera med deals. Ni kan använda Ribeke20 på Youngcurls egna märken. Allting finns här nere i beskrivningen. Nu ska vi se 3 riktigt feta outfits. Jag har ett par byxor typ som jag kommer i nu för tiden. Kroppen har ju ändrats lite. Så jag beställde ett par sjukt snygga jeans som jag även kan ha sen och rulla lite i midjan. Från Levi's. Älskar att de är lite så här stensvarta, uttvättade. En god jävla t-shirt. Jag älskar ju batik. Och det här är nog vår nya favorithoodie. Den snyggaste hoodien vi äger. Shit, vad fin den är. Nu till hösten kanske man behöver byta ut pjuxen där hemma till något varmare. Passa på nu när ni har en rabattkod. Ett vanlife hack som vi har är ju att vi delar kläder. Jag kommer sno kläderna, punkt slut. De sitter bättre på mig än på dig. Tycker du det? Jag vet det. Jag tror faktiskt, älskling, att du kan ha alla av de här plaggen förutom mina sjukt fräscha nya pjux och mina tofflor. Resten så kan vi dela rätt av. Testa jeansen sen. Den här Carhartt-skjortan. Gud vad jag sa det töntigt. Carhartt. Den här Carhartt-skjortan har jag likadan i rött som jag bara totalt älskar. Behövde den i grönt, kände jag. En fräsch t-shirt och vi är så redo för Europa och hösten. Allt är länkat här nere i beskrivningen. Nu fortsätter videon. Så otroligt lyxigt att alltid få sova ut på nätterna. Det var ju verkligen det. Man tänkte med bebis att nu är sömnen borta. Aj. Hon är så stark nu. Oj. Vi har precis planerat kräftskiva imorgon. Imorgon? Ja, det blir kräftskiva imorgon. Det är lördag imorgon. Åh, Söderköping. Kul. Så vi ska egentligen bara hänga nu på dagen. Och så ska vi rulla vidare ikväll, tänker vi. Vi rullar halva vägen till Söderköping för 4 timmar dit. Halva idag och halva imorgon. Yes. Vi ska virka lite. Och ni är så brutalt många som har frågat angående min bucket hat. Ni vet de här jag har gjort. Vänta. Dessa. På hur jag har gjort och mönster. Julia har äntligen gjort en tutorial på YouTube. Jag lägger den videon här nere i beskrivningen. Om ni vill lära er göra sådana buckets. Hon är så sjukt pedagogisk. Och nu håller vi på att lära oss. Och nu tar vi det till next level. Så nu ska vi lära oss att göra rutig bucket hat. Jag har tagit fram allt mitt garn nu, ladies. Okej. Okay. Vet inte. Jag ska se här.
Här börjar med lite sol. Jag byter av dig så kan du få dra och fiska lite. Mm. Fy fan vad mysigt ni har. Hon har sovit hela tiden. Hej. Ska jag lite matcha till mig och tjejerna. Eller vet du, det sjukaste någonsin. Eller här är så coolt. Ni vet att man kan vara väldigt virrig när man är gravid och när man ammar. Det är för att hjärnan svullnar tydligen. Det här har jag läst någonstans. Att man är virrig för att hjärnan svullnar. Och när jag var gravid så sa mamma det till mig att det är så konstigt för att du är så lite virrig. Det var för att jag inte drack kaffe, för att jag drack matcha istället för att lyssna på det här. Dricker man matcha, då tar det bort svullnaden. Så man är inte lika virrig. Det är så jävla coolt. Så nu ska jag göra matcha till oss. Och jag har verkligen märkt sån sjuk skillnad nu när jag druckit mycket mindre matcha mot när jag drack mycket matcha. Hur virrig jag är. Jag är så otroligt virrig senaste två veckorna. Vågar man hoppa i? Det ser ut som ni ska upp för Kebne eller någonting. Mm. Jo, jo, det vågar jag absolut. Sjukt utrustad. Har du sett hur duktigt jag har kvittat? Jag åker ju! Men gud för fan. Det är en flytväst. Bara att vi glider ut och du drar. En liten hedlig eka. Och om ni ser den här lilla fina fontänen här. Här är 50 meter, påstår sig finnen. Korrekt. Ja, jag tror på honom. Jag tänker vi åker över till andra sidan, lite vass. Ja, sen måste vi upp. Vågar vi det? Ja, då skulle vi inte. Nej, jag tänker det är sjö om det blåser. Anspråkslös. Ja. Prestigelös. Ja, exakt. Här behöver vi inte bry oss vem som är bäst eller sånt. Men du är trygg, du vet vem du är då. Exakt. Du gör det bra. Precis. Du med. Ja. Vill du ha en fisk? Jag ser att det står den där. Bara rakt mot det trä som hänger över där. Kasta dit oss. Okej. Okay. Och så... Och så är ni gubbs. Nöjda? Ja, jag är svinnöjd. Jag och fiskarna väljer nästan. Ja. Vi är också nöjda. Och tanken är nu att åka in till land. Säkra. Åka köpa fika. Fika. Åka 2 timmar neråt. Det är det. Låt som plan. Det är lite spö där bara. Det är ju som sån gäng. Vad fan, vi ser så där, men vi ser som en och en halv typ. Vi får flyga. Verkligen. Vi ses snart. Åh jävlar, vilken god kram. Nu har vi sagt hej då till Lisa och Chris och ska bege oss mot Söderköping. Och antagligen så kommer de att möta oss i Portugal och surfa med oss. Förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Kan inte ni gå in på YouTube och fucking bara övertala dem? Gör det. Hon sov 7 timmar i natt, älskling. Sträck. Ja, det är galet. 21.39 sov hon. Det hade 10. Mm. Och sen vaknar hon nästa gång. 04.51. 10, 11, 12, 13, 2, 3, 4, 5. Mm. Du är helt otrolig, min älskling. Du är helt otrolig, tjejen. Jag tror ingen känns. Jag vet inte om det ska hänga så här eller om det ska vara twist. Alltså, titta på det här. Det är så jävla fint. Kolla, vad duktig, babe. Du är bra på sånt där. Tack. Du har talang. Ja, det har jag faktiskt. Jag har talang på ett kille. Jag har flygplanet. Oh my god, vad svårt. Duktig tjejen! Vad du kan! Nej, vad kul!
är grym på pannkakor med älskling. Tycker du det? Jag tycker att du är bättre. Alltså babe steker de väldigt frasigt. Du brukar ju vara... Det är nice. När de frasar, ja. Det ska smaka som att ha pluggat på en kolbit. Lägga. Vill du tugga på dig själv? Ja. Hon har verkligen hittat handen. Mm, det är inte att hon är hungrig. Jag måste tillaga att hon har precis käkat. Hon har bara hittat sina händer och försöker suga på dem hela tiden. Hon tycker det är gott att bita på dem. Idag är det ingen vanlig dag, idag är det Julias födelsedag. Och vi har verkligen som tradition att så fort någon i gänget fyller år så är det pannkakor. Frukost, pannkaksfrukost. Ja, det är en självklarhet. Så jävla mysigt. För övrigt så sov Sollan 7 timmar i sträck igen. Och hon sov hela dagen igår. Mm. Och varje dag hon har en sån här sovdag. Vi, alltså sover hon så låter vi henne sova, så det är ju ingenting vi gör. För att få henne att sova så länge. Så att sover hon så låter vi henne sova. Och alltid när hon har såna sovdagar så tänker jag, i natt så kommer hon vara vaken hela natten eftersom hon har sovit så många timmar. Men icke så mycket det. Och nu har hon totalt täckat igen. Nu vet när man ligger i soffan och kollar på en film och ögonen svider och man bara låter sig själv somna. Den känslan tänker jag att hon har nu. Mm. När hon bara ligger och svävar. När hon väl är i den här fasen, bara jag sover, så typ om man ska plocka upp henne och flytta henne eller så här, man måste göra något. Stänga bilden, alltså så här. Ja, alltså hon bara sover rakt igenom allting. Här har vi henne. Sover du älskling? Helt täckad. Stannat på en andningspaus. Det tog efter 20 minuter. Om ens det. Men vad gör man inte? Babies gotta eat. Medans morsan är inne och handlar så ligger vi här i sängen och övar på nacken. Kolla! Duktig tjej! Och du vill krypa så gärna. Oj, oj, oj. Så här ser det ut från mitt håll. Bra tjejen! Oj, vad duktig! Åh, du är så stark! Bra Sollan! Wow! Oj, vad duktig. Oj. Helt galen. Oj. Är det Uffe du kollar på? Det är typ första gången hon fäst blicken på en hund. Hej Uffe. Oj. Vad var det så lär? Pip. Bajs och väggor kebab. Oj, vad gott det ser ut. Det är faktiskt väldigt gott. Var det? Nu smakar. Rå kebab.
Den smakar typ som färdig kebab. Faktiskt sant. Nu när jag ammar, jag är så hungrig. Och jag blir lätt väldigt så här svimfärdig när jag inte äter. Så att jag trycker typ allt jag kommer över. Jag äter så sjukt mycket. Mm. Vilket man ska, för man producerar så mycket mjölk och det går så mycket energi åt det. Så att det är som att man springer jättelångt varje dag. Nu är det inga maler. Ja. Ah. Tjena! Hej! Jo! Har du handlat det? Ja. Ah. Har jag glömt något? Trollan dricker inte vin. Då drar vi. Igår hade hon en sovdag. Hon sov seriöst typ hela dagen. Och idag, nu är klockan snart 5. Hon har varit vaken typ hela dagen. Oj! Okej, då kör vi. Vad ska ut? Västerbottenpaj. Crafty kär. Vad är det här? Så då. Vi kom precis fram till Söderköping och hon har totalt däckat. Och varit lite så här sista timmen nu så var hon lite övertrött. Nu är jag inte riktigt nöjd med något typ. Så nu ligger jag här och knappt gått ut och sagt hej till folk, men jag vill inte väcka henne. Jag ska lägga henne i vår baby carrier som man bara kan sätta ner i vagnen sen. Men jag tänkte komma ut nu. Jag lägger ner henne. Kan du ta fram vagnen, älskling? Ska vi se om vi kan göra det här utan att väcka lillen. Wait a minute. Wait a minute. This is... Det hände en grej. Agana. Så heter det mitt företag förr i tiden. Agana Air Objects. Agana is an Aboriginal word which means pleasure. Ah, oh, nice. Hur känns det? Eller du ska fråga. Det var du som frågade. Kan inte du fråga mig istället? Ja. Hur känns det? Jo, det känns bra. Det ska jag. Jag blev lite underklädd nu va, så jag måste byta outfit för alla hade så coola outfits och okay. Pappa sitter på stash. Om vi gör så här då, om du knäpper med fingrarna. Ja. If you just hear it, absolut. Like, får se hur det blir efteråt. Jag vill knäppa. One, two. Or more. Världens sämsta transition. Jag bytte plats också. Sollan har äntligen somnat och kräftskivan är igång. Det är så kul med, för att det är bara 5 personer av alla oss som äter kräftor. Resten är veganer och vegetarianer. Men det är vi som inte äter kräftor som gillar att så här fixa fest och bara, ja klart vi ska ha kräftskiva. Pyntar. Med 5 personer som äter kräftor. Cool älskling. Du är en helt annan kille. Jag heter Clark. Det är så jävla delvis med. Hela kvällen. Så Jonas, du sitter på någonting.
Har väl lagt en macka i sängen? Var den så här platt innan jag sa ju också det hela tiden. Jag kommer hitta den här på något. Mom and dad go to bed. Ja, säger du? Vi är de första som går och lägger oss. Det är inte vanligt. Nej. Men jag är så extremt trött. Jag med. Alltså Uffe hade ju typ rännskita i natt. Mm. Så vi båda var uppe i natt. Med både fur baby och baby. Ja. Så vi ska krypa till kors nu. Tack så jättemycket för att ni... Tack så jättemycket för att ni har hängt med oss den här videon. Ni får jättegärna ge den en like och prenumerera på kanalen, så ses vi på söndag igen. Puss. Puss.